Välkommen till Euromaster i Alingsås. Följ med bakom kulisserna en äkta däckverkstad. Här får du möta kända profiler, spännande karaktärer och såklart verkstadens sanna hjältar. Håkan, Jesper, Anton och Simon. Och här har vi dagens första kund. Låt oss lära känna henne lite närmare, vet jag. Hej, Anna-Lena Alex Lagsson heter jag. Jag bor här i Sollebrunn. Det är min man Peter och mina söner Texas och Tiger. Det här är min Volvo 740 som heter Petsy. Sen har jag även en husvagn som heter Edina. Har du alltid döpt dina bilar? Ja, det har jag gjort. Det är Tant Grön, Rosie och Petsy. Det är de tre jag har haft. Men vad hände egentligen med den där Rosie? Rosies bensinpump gick sönder. Har du gjort något speciellt med bilen? Ja, min inredning. Jag har tagit lite sätesskydd med rosa och dödskallar som jag älskar. Även ratten likadan. Rosa flufftärningar måste man ju ha. Wonderbounce. Raspberry har jag, kör på nu. Och så mugghållare. Det måste man ha en bil. Jaha, och vad är det för läskigt bakom den här porten då? Flera dödskallar. Här har vi vår andra ögonsten. En Cadillac från 58. Vi åker ut på bilträffar, cruisingar. Här har vi några av dem vi har varit på. Till Lidköping bland annat. Sen åker vi gärna ner till Wheels & Wings. Där jag träffade min man för 15 år sedan. Kärlek vid första ögonkastet. Du har ju smeknamn på dina bilar. Har du något smeknamn på din man? Nej, jag försökte få till att han skulle heta Sparky, men han var inte så intresserad av det. Jaha, intressant. Ja, nu är jag tillbaka till verkstaden. Alex är här för att byta till vinterdäck. Helst idag. Hösten är här och med smala grusvägar fram till gården där hon bor vill hon gärna vara ute i god tid. Håkan på Euromaster tipsar gärna om de bästa vinterdäcken. Men det han inte vet är att dagen kommer ta en ny och spännande vändning. Nästa kund är nämligen en gammal idol till Håkan. Ja, du ser rätt. Det är Mickey D, trummis i världskända Scorpions och tidigare medlem i hårdrocksbandet Motorhead. Motorhead, Motorhead, Motorhead. Tjena. Tjena då. Nu snackar vi allvar. Hallå. Hallå. Välkommen. Tack. Jag har tid här, va? Jag ska byta till vinterdäcken. Vinterdäcken, ja. Vinterdäcken ska på. Vad roligt att se dig här. Kul att vara här. Ja, så ser. Jag trivs på de här ställena, vet du. Ja, du ser. Det är mycket schyssta fälgar du har här inne i alla fall. Micke, du kör väl svarta fälgar och svart bil, va? Det är klart man ska ha svart bil när man hårdrockar det. Nej, det är tre. Nu blir jag besviken. Jag har haft tre och jag är så jäkla trött på det. Nu är det vitt faktiskt den här gången. Vit bil? Ja, men då ska jag ha svarta fälgar, va? Svarta fälgar på vit bil, det är snyggt. Du, Håkan, vad är den optimala hårdrocksbilen? Ja, men en Hummer eller någonting har ju varit lite tuffare. Ja, fy fasen. Eller varför inte en XC70 från Alle? Ja, kanske. Ja, ja. Kanske. Har du det? Ja, jag har hårdrock där. Ja. Schyssta fälgar och däck på, det måste vi ha. Mm. Bara man kan köra fort i vatten och snö, vet du. Nej, men det kan du. Men ja, det är bra. Det kan du. Micke, gillar du att sladda, eller? Jag gillar att sladda lite grann, ja. Det får man gärna göra. Inte i trafiken kanske, men jag ska ut och köra race på is faktiskt. Okej. Okay. På sjö. Mm. Det ska bli kul. Så ja, nu är det lite tävling i luften. Håkan, tror du att du skulle vinna mot Micke i ett israce? Att jag skulle vinna, ja. Solklart. Shit. En utmaning. Men inte i ett rumsol kanske, men bilkörning kan jag. Nej, jag tar det i bilkörningen. Alltså, du gör det? Ja, ja. Ja, ja. Jag bettar på den då. Ja, det kan vi nästan göra. En spelning hemma hos mig. Ja, okej, du får fyra däck då och jag får en spelning. Då. Däck eller biljetter, ja just det. Håkan, vet du vilken bil du ska racea med? Nej, jag tar min gamla XC70, va? Ja, fräckt. Den är ju snabb. 30 på ettan. Ja, nej, men det räcker ju för vi snackar ju ingen sån här jättestor konkurrens här nu. Ja, men det är bra. Jag gillar att slå från underläge. Då kan jag ta din nyckel där då. Ja, den har jag här. Där får du den. Perfekt. Och det tar inte många minuter innan Håkan och Micke hittar något nytt att tävla i. Jag har snusat sedan jag var 13. 14. Hur gammal är du då? 49. Ja, då har jag längre tiden där. Du kan du ta en kaffe eller lite vatten eller kanske lite nyponsoppa. Så ropar jag in dem med. Nyponsoppa är ju hälsosamt. Ja, men jag ser det är bra. Ja, ja, perfekt. Kommer han hämta? Ska vi se hur den funkar den här då. Där har du grejen. Du, Micke. Alla hårdrockare dricker svart kaffe, va? Nej, jag dricker inte ens kaffe. Va? Det är det som är sorgliga kanske. Ja, man kanske kan lira lite rock ändå. Jo, här kommer ju Jesper. Jesper, du kör in Mickes bil här. Ta den på tvåan.
Det roliga med hårdrockare är att de tror att vi målar huset svart. Checkar gråsten och sitter i hårdrockstecken hela dagen på gräsmattan hemma. Nej, man kommer hem med det som vanligt. Köpa däck och fälgar. Och medan Micke njuter av sin nyponsoppa tar vi och kikar in i verkstaden. Hur går det för Jesper nu när han ska ta hand om Micke Ds bil? Jesper, är det något speciellt man ska tänka på nu när man byter däck? Måste du ha TPMS:en, ventilen då, klockan 1 när du tar av och sen när du sätter på klockan 5. Så du inte klämmer den. Tråkigt att göra sönder dem varje gång, de är rätt dyra. Ja, klämma är lika med dyrt uppfattat. Det är till att däcket är över ventilen här bara. Så du bara snurrar av det lite fint. Hur lång tid tar en sån här procedur då? 30-40 minuter, 4 däck skulle jag säga. Sen går det alltid lite fortare eller lite långsammare, beror på. Kör vi däckfett på däcket och fälgen så det glider på bra och när du pumpar det så flyger det ut helt. Så att det inte blir obalans. Ja, ah, okej, okay, jag är med. Ser hon ett högerdäck med rotation på dessa så det behöver du också tänka på. Tråkigt att åka baklänges. Ja, baklänges blir ju konstigt. Medan Jesper jobbar på tävlar Micke och Håkan vidare i kundmottagningen. Micke, vilken var den första bilen du hade? Granada. Har jag med? Hade du? Nej, men första bilbil var faktiskt en EPA-traktor. Har jag med? En Bedford hade jag. Jag hade en PV, en sån... På där det började liksom intresset. Ja, du kanske borde låta håret växa, Håkan, så att det blir lika långt som Mickis. Ja, men jag hade ju det innan. Jag är ju nyklipp precis. Har du haft det ja, också? Ja, jag har klippt året bara för ett halvår sedan kanske. Fan, jag har också nyklippt. Ja, ta i då, Jeppe. Du klarar det. Man drar löst med mutterknacken, se till att det sitter och sen kör vi momentdrag nämligen. Då har vi momentdragen. Upp till 160. Och så knäcker vi till den. Jaha, den gör jobbet åt dig automatiskt när du har ställt in den. Jajamän, den säger till när det är färdigt och så klickar den till bara. Så nu är det färdigt. Tar vi bort prylarna och sen kan ner bilen. Snyggt jobbat. Var det färdigt där? Kanon. Fyra nya fräscha vinterdäck på bilen. Jättebra. Ha det bra. Tack ska du ha. Då sticker jag då. Ja, perfekt. Och du har det gött. Och glöm inte att komma tillbaka och efterdra. Nej. Fem, tio. Alltså, fem, tio. Det är bra. Ja, men det kan du även göra på en annan jordomastverk som du vill. Jag är med och tränar nu. Ja, det behöver första du. Första is då ska jag ut och det behöver träna. Du. Det behöver inte jag. Men, ja. Men jag kommer hit när jag behöver byta däck igen. Sitter väl då. Tackar. Efter detta stjärnmöte är det nu dags för den obligatoriska fruktstunden. Ja, frukten, härligt. Tack, ja, frukt är ju också godis. Har ni bestämda platser här i fikarummet? Ja, jag sitter där sedan jag började. Så du sitter på fel stol nu? Nu sitter jag på fel stol. Annars så sitter jag själv här. Och det är rätt gött på morgonen när man får sitt kaffe. Då kan man liksom räcka ut sig lite också, lite extra gött. Ja, jag har ju faktiskt bytt stol. Jag har en stor skinnstol här som jag har haft här i 10 år. Som jag inte fick ha längre, för den var för sleten. Den står ute i suttpunnan där ute nu. För att nu sitter jag på en sån här vanlig stol som alla andra sitter på. Det känns jätteomigent. Mm. Men det verkar som Håkan inte har kastat ut stolen för gott. Men usch, vad är det som luktar? Där står den. Jo, den har ju sett sina bästa dagar här, men den var bra. Sitter du skönt, Håkan? Jävlar. Jag har suttit i 15 år här. Kanske klämde lite, men jag vet inte. Ja, kanske det. Det är snart säsong och då kommer den in. Hej då, stolen! Och under tiden Håkan säger farväl till sin stol har Simon fått in ett akut lastbilsjobb. Ja, vad är det för fel på det här däcket då? Ja, det har ju gått lite hål här va? När ett lastbilsdäck väl går sönder så går det sönder väldigt. Du säger det ja. Det var ett expressbyte. Det var nog lite panik det här också. Han har ju lite jobb att sköta. Ja, hämtar vi maskin också. Hörru Simon, vad är det där för något du jobbar med? Elmax kallas det. Ja, och vad är fördelen med den då? Att du inte behöver stå med böjd rygg med en muttermaskin ungefär så här som knackar armarna och förstör handlederna och grejer. Så bra. Samtidigt har en ny kund kommit till kundmottagningen. Lars är en äkta samlare och Land Rover-fantast. Idag är han på Euromaster eftersom han har fått lite problem med hjulinställningen. Men det löser hjältarna på verkstaden snabbt och lätt såklart. Simon tar hand om Lars Land Rover och vi sticker hem till Lars och tar en titt hur han har det hos sig. Hej Lars! Tjenare! Oh, hur är det med ordningen Lars? Har du städat nu när vi ska komma? Nej, det har jag inte gjort. Jag är väl blandmissbrukare egentligen där. Allting som låter väsnas rör på sig är roligt. Du Lars, får vi hänga med in? Om du går försiktigt. Ja då. Det är ganska trångt. Jo, vi märker det.
hade ju varit bra att få lite mer plats. Jo tack. Du har ju en och annan lampa upphängd här, Lars. Ja, men det är väl mest brukslampor som hänger här. Ja, det var ju en kompis till mig som lurade mig lite där. Och sedan så har man ju bara fortsatt. Men Lars, vad är det där? Det är ett flyglarm från andra världskriget. Achtung, achtung! Spitfires! Nej, jag fick den utav en kompis. Jag ser en och annan motorcykel här, Lars. Hur många har du egentligen? Jag vet inte riktigt. Det beror på hur man räknar. Nej, det var en kompis till mig som började med det där. Och sen hängde jag på. Och... Du är alltid en riktig samlare, du, Lars. Nej, det var bara kommit till med en del saker. Ja, här är mina Defendrar. Och varför jag började med det var ju en kompis som lurade mig med att köpa den första, och det var en gröne. Jättebra att hämta ved med. Och sedan ett halvår senare så blev det en till. Den här bilen har de kört Stockholm, Singapore med, och då var man ju dum nog att köpa den efteråt. Det har ju varit mycket skruva med den. Det har varit växellåda, fördelningslåda, koppling, bromsar, hjul. Ja, väldigt mycket. Det var någon som sa att det var som en intensivvårdspatient i garaget att ha en Defender, så nu har jag double trouble här. Riktigt roliga bilar. Farten går ner, leendet går upp. Ja, Lars är minsann inte sen med att sälja in Defender. Där är inne i bilen då, det är väldigt spartanskt. Läcker in gör ju alla Defendrar, mer eller mindre. Radion är mest till för när man står still. Det går inte att lyssna så mycket på musik när man kör en Defender. Det finns ju ingen komfort och det är ganska mycket vindbrus. Ja, AC:n, den är ju fantastisk. Det är bara till att öppna. Det regnar in från någon luckan också, kan jag säga det. Det är väl en produktrelaterad komfortstörning. Det är väldigt, väldigt roligt i alla fall. Nej, jag är inte helt övertygad, Lars. Men AC låter ju bra. Tillbaka i verkstaden är Simon i färd med att ställa hjulen. Hallå där! Hej! Hur ofta får ni in såna här typer av bilar då? Just en sån här bil kanske inte så jätteofta. Och upp med den, ja. Det viktigaste är ju att vi har samma lufttryck i alla fyra hjulen också. Hur vet man hur mycket luft man ska ha i då? Det står inne i dörren på bilen oftast. Nu sätter vi på de här sensorerna som mäter med laser. Det är bara starta och göra samma procedur på de resten. Ja, det är nästan som att bilen är hos doktorn och ska gå igenom en röntgenundersökning. Ja, lite så faktiskt. Ja, Lars är redo att hämta sin bil. Det verkar ha gått hårt till i skogen. Hur går det med bilen? Det verkar som om du har fått en rejäl smäll på höger fram, va? Ja, det har väl tagit i lite, tror jag väl, men det har väl inte varit så farligt kanske. Aj, Lars. Ja, det där var väl kanske inte så bra nu. Det var väl tur att han kom in med bilen. Det var kanske inte sista gången Euromaster får se Lars och hans Defender. Det har blivit dags att lämna verkstaden i Alingsås för den här gången. Hoppas vi ses snart igen.